Och 50 på site och en CT. Siten. CT. Jag har CT. Borde han vara. CT död, snyggt död. Borde han en till då? Kan vara en till, kan vara en till typ Runes eller något. Jag dricker planta. Runes verkar clear. En Runes förbi CT tror jag, och en. Jag tror båda CT lät som. Bra. Ja, sista CT. Snyggt. Jävla runda. Wait.